Selin. Det är 5-5 spel nu för övrigt. Sen en tid tillbaka. Bodin häktas upp. Falk är där. Och så kan AIK vända spelet. Och Goya som har sett säker ut idag. Och så lite adrenalin där nere. Det är Prins. Den förra AIK-spelaren och Blomdahl. Det där är två killar som vet hur det är att fightas. Framförallt Blomdahl, väldigt mycket utvisad de senaste åren. Två säsonger i Frölunda, mest utvisad i Frölunda. Blomdahl, mest utvisad i AIK också den här säsongen mot Prins. Och här har vi nog matchstraff att vänta. Handskarna är borta på båda spelarna. Prins som ju var i AIK under deras förra elitseriesession för 8-9 år sedan. Numera i Djurgårdströjan mot Blomdahl. I den här fighten som väl nu kommer att plana ut i och med att båda spelarna hamnar där nere på isen. Och båda ska också ut från rinken. Det visade domaren ganska tydligt där att de där två har spelat färdigt för idag. Såg det ut så på halstecken? Det såg ut så på. Domaren var väldigt tydlig med att visa att de här två killarna ska inte vara kvar i den här matchen längre. Prins blir omklappt. Det är lite intressant att alla klappar om Prins efter den där fighten i Djurgårdsbåset. Hur ser man på en sån där sak i det egna laget? Det handlar ju om att så att säga, stå upp för sitt lag. Att ta kanske ett slagsmål ibland för sitt lag. Ibland gör man det när laget behöver komma igång. I det här fallet så det var väl ingen hög odds att det kanske var de här två killarna som skulle ryka ihop. Att det då skulle bli också ett slagsmål Blomdahl och Prins. Men Blomdahl är ju känd för att vara en liten tuffing och Prins. Jag har spelat med Prins och han är stenhård han också. Han viker inte en tum. Så att jag är inte förvånad att det varit ett matchstraff på båda. Båda killarna väger 100 pannor för övrigt. Ja, fast 100 pannor var. Eller Blomdahl är lite kortare. Verkligen. Det stämmer.